Jag vet, jag har en insp står det här uppe i hörnet. Ja, då kör du säkert. Ja, då kör vi då. Se glad ut nu då. Jag ser om jag kan zooma in dig. Se glad ut nu då. Jag lyckas. Den är innanför hela vägen. Det. Oj, den är långt.